Kom igen, stoppa honom då! Vad håller du på med? Yes! Yes! Alltså, hur kan du inte vara intresserad av matchen? Men vadå, känner ni de som spelar eller? Jag förstår inte. Nej, vet du vad, det gör jag inte. Jag förstår inte hur två annars helt normala människor kan tappa det totalt så fort det är fotboll på tv. Du förstår att det inte handlar om matchen. Det handlar om skryträtt, alltså vilket land som är bäst. Är inte du stolt över att vara svensk? Ja, alltså jag är glad att jag är svensk, men stolt. Jag vet inte, jag kan inte riktigt ta cred för vad svenska landslaget gör. Alltså i så fall finns det ju andra grejer i Sverige man skulle kunna framhålla och vara stolt över. Som? Ja, som jämställdheten till exempel, den är jag väldigt nöjd med. Ja, det är sant faktiskt. Men du jobbar ju i en bransch där det är 95% killar, så... Jo, okej. En stark och kollektiv gemenskap, det är svenskt. Jaha. Så det är därför du alltid går på bostadsrättsföreningens årsmöte? Ja. Säkra bilar, det är svenskt för mig. Men du kör tyskt. Men vad är ni stolta över då? Vilka spelar ni för? Vad är det för genier ni har gett världen? Ja, alltså vi har ett par helt okej fotbollsspelare. Mm. Du. Jag är Messiah Hallberg, stockholmare, svensk, men också världsmedborgare. Tidigare under den här programserien har jag avslöjat det hemliga spelet som pågår bakom svensk arbetsmarknad. Nu är det dags att ta reda på hur Sverige kan bli number one. Genom mina internationella kontakter har jag fått nos på en representant för ett land där nästan alla har ett jobb. Tyskland. Vem vet? Kanske kan det bli en modell även för Sverige. Tack. Men så här, det finns ju redan den svenska modellen. Den svenska modellen finns. Kanske har du någon gång hört talas om den svenska modellen och tänkt, vad är det? Den svenska modellen är ett samarbete mellan fackförbund och arbetsgivarorganisationer. Tillsammans kommer man överens om villkor för löner, pension, semester, arbetstider och så vidare. Genom att teckna kollektivavtal utan att blanda in politiker. Det här är inte bara världsunikt utan också unikt välfungerande. Här är varför. Det är både enklare och snabbare om de som faktiskt berörs av besluten snackar ihop sig och kommer överens, än om man alltid måste ta vägen via riksdag och regering. Visst, ibland tycker parterna helt olika. Men det ligger i bådas intresse att komma överens. För både facket och arbetsgivarna vill hellre hitta lösningar som funkar än att behöva styras av lagstiftning. Den svenska modellen är nämligen bra för alla. Modellen underlättar för näringslivet. Till exempel när en ny bransch dykt upp så har man enkelt kunnat anpassa reglerna efter den. Och för anställda så har den inneburit reallöneökningar även i dåliga tider. Ja, vi har faktiskt haft en 60-procentig reallöneökning i Sverige de senaste 20 åren. Enkelt uttryckt, den svenska modellen levererar. Men modellen fungerar bara ifall tillräckligt många är med i facket. Annars tappar facket i förhandlingsstyrka och då får arbetsgivarna en fördel i dragkampen när man förhandlar. Strejk, ja. Visserligen är det kanske dåligt för ekonomin, men man undrar ju, är vi för mesiga i Sverige? Om vi nu ska bli number one, behöver vi då inte strida lite för det, som fransmännen? Bonjour Axel. Comment stai? Bonjour Vessia, ça va bien merci. Ja. Men du pratar svenska också, förstår jag? Jag pratar svenska. Ja, skönt, där räddade du mig. Jag tänkte börja fråga, hur ser ditt fackliga engagemang ut? Jag är medlem i CGT, vilket betyder Confédération Générale du Travail, vilket i stort sett betyder den centrala landsfackförbundsorganisationen. Varför strejkar ni nu? Bolaget, de har använt pandemin som ursäkt för att föra igenom olika nedskärningar och försöka få igenom försämringar av våra arbetsvillkor och våra kollektiva avtal. Vi går inte med på att det är vi som ska betala för det här. Men om man kollar statistiken, Frankrike, de har ungefär 130 strejkdagar per år. Här i Sverige, 0. Vad är skillnaden där, tror du?
Alltså, jag vet ju också att det finns strejker som händer i Sverige. Alltså, jag vet inte om den här siffran 0, var den kommer ifrån. Nej, den kommer från mig. Det är min research. Det jag är säker på är att vi som arbetare, även om vi utgör merparten av företagen, även om vi utgör merparten av samhället, så har vi ingen demokratisk makt i företaget. Så det enda vi har för att försvara våra intressen, det är att organisera oss kollektivt och att kämpa. Det är jag helt säker på. Sen är formen, det vill säga om man skriker eller om man bara pratar med en lugn ton, det är inte det som är det viktigaste. Det viktigaste är om man använder den kollektiva kraften som vi som arbetare utgör. Men tror du det kan finnas en skillnad också att här i Sverige så har fackförbund och arbetsgivare en bättre dialog? Till viss del, men i slutändan när svenska arbetsgivare eller regeringar vill genomföra olika försämringar så gör de det också i Sverige. De kan göra det kanske på ett mer artigt sätt, men de gör det också. Men ni får aldrig dåligt samvete när ni strejkar. Men jag tänker att många arbetare som jag förstår måste åka någonting som kallas då för kommunaltrafik och då kan de kanske inte ta sig till jobbet. Det är klart att när vi slutar arbeta så kommer ju samhället märka det. För samhället fungerar ju tack vare vårt arbete. Men det är vårt gemensamma intressen att de här strejkerna vinner. Okej, men då får du strejka vidare eller vad man säger. Ha en härlig strejk. Merci beaucoup. Tack så mycket för inbjudan. Hej då. Ciao. Maike. Hej. Hej. Du är ju en tysk i Sverige. Därför har jag med mig en liten diplomatisk gåva för att säga välkommen hit och hoppas du ska trivas och så vidare. Tack så mycket. Du tittar ju närmare på det här med hur den nordiska arbetsmarknaden fungerar. Ja, exakt. Jag jobbar för en tysk stiftelse som verkar för demokrati, värderingar som frihet, rättvisa och solidaritet och även fria fackföreningar. I Sverige så har vi ju den svenska modellen. Svenska modellen är ju någonting som alla känner igen. Redan från födseln så vet man om den och jag kände till den egentligen före många andra. Hur ser det ut i Tyskland? I Tyskland är det också så att det finns ett samarbete mellan arbetsmarknadens parter, alltså fackföreningar och arbetsgivarorganisationer. Men det är mycket mer reglerat i lagar. Och i Sverige är ju mycket fler reglerat i kollektivavtal. Sen någon annan skillnad är att den fackliga anslutningen i Tyskland är mycket, mycket lägre. Och även kollektivavtaltäckning är mycket lägre. Den är under 50%. På grund av det var man också tvungen att införa minimilön. För att det fanns en så stor låglönesektor. Så den ligger nu omkring på 9,60 €. Säg att man jobbar då, tjänar de här pengarna, minimilönen, 9,60 timmen, 9,60 euro gånger 8, som man jobbar då kanske en hel dag. Det blir ju ändå en slant. Det blir ju ändå 96 gånger 10, 960. Man jobbar 8 timmar egentligen. 9,60. 8 gånger 9 upphöjt till... Det blir ju ungefär 15-16 000 i månaden. Det går ju knappt att leva på det ändå. Det är fortfarande under fattigdomsgränsen i Tyskland. Så minimilön är ju inte någonting som man kan sträva efter. Det är ju typ en sista medel när man var tvungen i Tyskland att göra någonting. Alltså Sverige är ju något annat system, men det är något annat modell. Och det fungerar ju fortfarande. Det är fortfarande 9 av 10 som har kollektivavtal. Och låglönesektorn är ju mycket lägre. Den ligger bara på 3%. Så det behövs inte i Sverige. Ja. Men när du pratar med folk hemma i Tyskland, vad säger de om Sverige och deras arbetsmarknad? Om jag berättar vad ingår i ett kollektivavtal, så till exempel att utöva det vad man får från Försäkringskassan när man är föräldraledig, att man får till och med föräldralön. Då tänker de att det är helt otroligt. Men å andra sidan, i Tyskland har ni Volkswagen. Ja. Så att det finns för- och nackdelar med alla länder. Ja, ni har ju Volvo. Ja, vi hade alla. Hej då! Ja, hej. Hej då. Auf Wiedersehen. Tschüss. Nu har jag hört 2 ganska olika historier. En strikt om ett visst antal garanterade tusenlappar, men kanske inte mycket mer. Och en kaotisk, där ingen sida verkar särskilt nöjd. Så vad är egentligen rätt för oss? Jag känner att jag behöver en slice av Sverige för att hitta rätt i det här. Trevligt vi har det. Verkligen. Hur har det gått med det där grävet förresten? Jo, men bra, det är klart. Jag gick till botten med, kan man säga. Så att,
Vet du vad, det kanske är dumt. Det är topphemligt egentligen, men publiceras på måndag, men du kan titta på dem. Ja, diskett. Jag vet inte om min dator tar sån här, men... Inte? Dags att uppdatera datorn kanske. Jag kan väl sammanfatta lite så kanske till och med du hänger med. När jag tittar på alla de människorna som jag har mött under den här resan så är det egentligen en sak som verkligen sticker ut. Tänk dig så här då. Fackmedlemmarna, de jobbar mot gemensamma mål. Fackförbunden, de försöker möta arbetsgivarna och komma överens. Och arbetsgivarna å sin sida försöker att göra schyssta deals med facket så att alla hjälps åt. Liksom alla bestämmer, alla påverkar, alla vill ha makten. Men inte den fullständiga makten, utan alla vill istället hitta gemensamma överenskommelser. Och det är det som gör, tror jag, Sverige till number one. Du inser här först nu. Svenskar älskar ju att kompromissa. Som den här till exempel. Det är inte en kebab, det är inte en pizza. Det är en kebabpizza. En kompromiss så att alla blir nöjda. Just det, men där har du fel då. Det är ingen kompromiss. Det är en win-win situation. Det är det bästa av två världar. Det är beståndsdelar som slås ihop. 1 + 1 blir... 3. Nej, mer än så. Det är det som är så fantastiskt med det här landet. Det blir någonting större. Viljan att hitta gemensamma lösningar hittar du inte någon annanstans i världen. Det är bara här den finns. Precis som kebabpizza. Number one. Okej. Berätta mer.